Och start är det. Ett. Två. Kör. Där invändigt ett St. Luther King. Galopp för tvåan Allé. Vi har även haft markförlust för nummer 12 Fingal. Färgalopp nu också där invändigt för nummer 1 St. Luther King. Då galopperar också nummer 7 Husar Norrgård, liksom nummer 11 Mr. Julian. En hel del galopper inledningsvis på väg mot täten ur första sväng, då istället nummer 3 Bini Farin. Det ska se nummer 2 Anna Line, Joakim Eskilsson. Där bakom som tvåa nummer 9 Going Behind. 10 Ratatashift följer som tredje. Det är nu på väg upp för att passera 500 meter. Längre ner som fyra, nummer 6 BBS Butterfly. Fram som första i andra spår, nummer 12 Fingal FR. Längre ner följer i andra spår, nummer 1 St. Luther King. Ut som tvåa i andra spår, 10 Ratatashift. Trea på innen, nummer 6 BBS Butterfly. Invändigt läge för nummer 4 Baron Frontline. Längre ner i andra spår även nummer 7 Husar Norrgård. Nummer 3, Bini Farin, där framme i täten här med 1200 meter kvar. Leder med nummer 12, Fingal FR på utsidan. Tyvärr ingen tidsnotering för 1000 meter bakom. Duon följer nummer 9, Going Behind. Andra ytter 10, Ratatashift. Tredje ytter 1, St. Luther King. Trea på innerspår nummer 6, BBS Butterfly. Följt av nummer 4, Baron Frontline och nummer 7, Husar Norrgård. Där bakom i andra spår 11 Mr. Julian, invändigt avslutar 2 Anna Lä, som är diskvalificerad. Vi har nummer 3 Bini Farin där framme i täten ut på den bort till långsidan. Leder med nummer 9 Going Behind där bakom i ryggen. 12 Fingal FR följer som etta i andra spår, 2 ytter 10 Ratatashift. På gång då via tredje spår längre ner 7 Husar Norrgård. Men har en bit fram till den ledande nummer 3, Bini Farin, som leder in i slutsvängen. På gång via tredje nummer 10, Ratatashift. Har med sig sitt avancemang nummer 7, Husar Norrgård. Kommer här i utgången av den sista svängen, ryggledaren har nummer 9, Going Behind. Nummer 3, Bini Farin, är där framme vid upploppets början. 10, Ratatashift finns i andra spår. Allt jämt nummer 3, Bini Farin. 10 Ratatashift, 9 Going Behind. Har fått fritt fram längre ut, men det är invändigt nummer 3, Bini Farin, som har greppet. 3, Bini Farin. Det ska se nummer 12, Fingal, FR, Kai Videll. Ordningsföljer den 3, 10 och 9. Bini Farin är uppförd av Sunds Gård Förvaltning AB, ägs av Jenny Martinsson som också tränar. Oskar J. Andersson körde till segern, segertiden 20.00.
segerfoto efter det första loppet när Jenny Martinssons Bini Farin vinner och tar sin första seger, och det är i karriärens fjärde start, och vinner tillsammans med Oskar J. Andersson i vårt inledande lopp. Och Oskar kommer lagom upp för att se slutfasen på det här loppet. Och det ser ju ganska så lugnt ut. Ja, jag tycker han gjorde ett bra lopp senast för en månad sedan, och det var mest att hålla koll så att han, ja, så att det inte skulle komma någon alldeles för fort, för att det var kraftigt kvar. Mm, det var en del galopper i loppet också, och du kom bra igenom. Ja, det var lite struligt där i början, men samtidigt så är det ju tacksamt att de galopperar så man kommer till ledningen istället för att behöva köra sig dit lite senare, som var planen just då. Så att, det är klart att det blev bra till slut. För de som ska spela V65 nu, Oskar, dina tankar i avslutningen kring Alorak Matt Bell? Att han ska sträcka såklart, gjorde ett väldigt fint lopp senast. Lite krångligt läge såklart, hade gärna haft lite lämpligare än spår 5 volt start, men han är fint i ordning som det verkar, och ska nog göra ett nytt bra lopp. Får se om du kommer tillbaka, grattis till det här. Ja, tack så mycket, och det är väl lika bra att utnämna Jenny och gänget här runt hästen till årets gladaste vinnare redan i januari. Ja, känns det så? Ja, det finns inte många som brinner så mycket för sina hästar som Jenny gör, så att, och visar sån glädje, så att, det är riktigt kul. Ärligt att du lägger till det, vi tar väl några ord också här med Jenny tycker jag, grattis igen. Det ska ni göra, tack. Jenny, Oskar har redan utnämnt dig i årets första månad som 2020 års gladaste vinnare. Vi får väl se om det står sig, men det ligger väl någonting i det kanske. Ja, verkligen. Det är fantastiskt kul. Vad är det som gör att du gnistrar lite extra? Jo, men jag känner han som har ägt hästen innan, och jag har fått tag i över han, och att han presterar så otroligt bra. Men det var härligt ändå. Han är ju 6 år och bara fjärde starten. Varför? Han har haft lite strul på vägen, med lite sjukdom och så, men nu verkar han fullt frisk. Härligt. Vad hade du för tankar under loppet? Hur var pulsen? Den var väldigt hög. Bra, nu får du koppla av. Ja, verkligen. Grattis. Tack. Här kommer segerdefileringen strax med Oskar J. Andersson, som vinner med Jenny Martinssons Bini Farin.